Hejsan, Lisa här. Idag blir det lite art journaling igen och jag ska göra någonting på min jeanssida här i min blåa D-national. Och jag har redan kladdat lite gesso sen innan, förmodligen när jag höll på med sidan bredvid där. Så jag börjar med lite glossy spray från Dina. Misstänker att det är någon lime-historia här. Och jag varit väldigt inspirerad då när jag gjorde den här av Dinas alster. Där hon hade gjort tre gula cirklar eller prickar eller någonting på många av sina grejer som hon höll på med. Så jag tänkte att ja, men lite cirklar ska vi köra med. Det var bara att de fastnade inte så jättebra på jeanstyget. Utan det funkade ju bäst där det var gesso under såklart. Och så stänker vi lite grann också. Och sen försöker jag torka lite grann i alla fall. Det blir lite blött här på tyget så att jag hade ingen lust att vänta utan jag torkar på lite. Och så har jag en bit av en gammal bok. Jag kör ett sånt där uppslagslexikon eller någonting, vad det är för någonting som jag river sidor ur. Och så försöker jag använda de bitarna där det är bara text. Limma på det här med Dinas medium som är lite tjockare och tänker då kanske det håller ganska bra på det där jeanstyget i alla fall. Och så har jag min tag och den är gjord med att jag har tagit upp färgrester från ett annat projekt. Så jag har fått lite färg på taggen. Jag tror att det är både lite rosa och lite grönt eller någonting. Och så har jag bara stämplat ett motiv rakt upp och ner ovanpå den där färgen. Så var den klar. Och det motivet är också från Dina Wakely. Och lite sytråd ska vi ha. Den här gången ska jag inte krulla det under grejerna utan tänkte jag sätter det som snöret i en tagg. Lite lagom rufsigt sådär. Men först då tänkte jag skulle ge mig på lite sån här acemic writing. Man skriver så att man skriver egentligen text och ord men man skriver så slarvigt så att det syns inte vad det står om man säger så. Så jag körde med en svart bred Posca-penna. Det var bara att det var inte riktigt torrt så den ville inte fästa riktigt. Så vi provar igen. Så då går det lite bättre. Och så gör jag en liten sketchad ram på den här taggen på en gång. När jag ändå har pennan framme. Och så kör vi lite mer medium. Jag kör heavy body gel. För nu vill jag verkligen att den här taggen ska fastna på jeanstyget där och lite allt möjligt. Så att jag kör på med riktiga doningar här. Lite overkill kanske men ja, då vet jag att det sitter fast. Behöver inte fundera på det. Det limmet som petar ut från kanterna som stryker det runt kanten så hjälper det till att hålla fast taggen också. Ja, lite mer torkning. Och så kommer jag på att jag ska ha lite sån här mica flakes som dekoration. Så jag tar min soft matt medium. Det blir som ett gelélim också. Stryker på det lite grann och så häller jag mica
flagor i det här då, så att det får torka. Och det torkar genomskinligt det där gelélimmet. Så det kommer bara vara de här flakesen som syns sen. Och så har jag en vit Posca-penna. Och så tyckte jag att jag behövde kladda lite på den där bredvid där också. Så att det kör vi. Och så lite mer sån här acemic writing. Med den vita pennan. Och så letar jag på ett litet ord då, av Tim Holtz, de här cool chips. Som jag tänkte jag ska använda. Men jag delar den lite grann så att den inte är fullt så tjock. Det räcker med att ha bara den övre delen. Och samma här då. Limma fast den med lite ordentliga doningar. I och med att den där är lite porös där så suger den ofta åt sig på baksidan. Så att det kan vara skönt att ha lite bra saker att limma med. Och så lite mer torkning då. Och så ska vi såklart ha lite stänk också, så lite vit glossy spray. Och ett litet datum vill jag ha med såklart. Jag har någon datumstämpel från år Hedenhös. Så att det finns väl ett eller två år kvar på den kanske. Så det är dags att hitta på en ny. Och där var faktiskt sidan klar. Och sen kom jag på att jag skulle kika lite grann vad jag har kvar i min bok. Så det får bli en bonus där då. En liten peek i vad jag tidigare har gjort. Så tack för att du hängde med och kikade. Ha det så bra. Hej då!